Det är dags för partipiskan. Det är krig hos Liberalerna. Birgitta Olsson har gått emot partilinjen i flera sakfrågor och nu får hon kalla handen. Många vill att hon ska avgå till och med. Har du gått emot partilinjen någon gång, Måns Möller? Ja, för som politiker är man ju inte ett parti. Man har en personlig integritet. Just det. Jag står ju för det jag står för, men samtidigt står jag för det partiet står för. Ja, just det. Och då måste man förstå att det är inte jag som är i centrum. Folk har ju röstat på ett parti som jag representerar. Men du sa ju nyss att du har en egen integritet. Och... Absolut, ja, just det. Den har jag. Ja. Men jag har den inte när jag är med i ett parti som har en annan partilinje. Då måste jag kunna släppa den. Vad har jag annars? Släpper du din integritet när du går med i ett parti? Nej, det kan... självklart inte. Nej, det gör du... Jag kan väl inte sitta... här. Jo, det... och säga att jag släpper något som jag inte släpper. Ja, men det du sa. Du sa nej, du jag säger att jag har en personlig integritet. Ja, just det. Och den värderar jag inte speciellt högt när jag sitter i riksdagen. För då är det partiet. Okej. Okay. Nej, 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 nej. Okay. David, om du ska tala fritt och hjärtat och det kanske strider mot partilinjen. Ja. Kan du tänka dig att följa ditt samvete då och prata ut? Liksom? Ja, det kan jag definitivt göra. Och sen handlar det ju lite om vad är ett samvete? Ja, just det. Ja, kan du berätta vad ett samvete är? Definition. Det kan jag berätta vad det är. Och det handlar ju också om vad är en partilinje? Mm. Det kanske inte är en rak linje. Nej. Kanske en elastisk linje. Okay. Som inte är 100% elastisk. Nej. Men som... Som är lite tennibar. Som är tennibar, ja. Och då är du tennibar i din ideologi? Så? Nej. Nej? Nej. Nej. Inte alltid. Det kan man inte... Nej. Men ibland är du det alltså? Det kan hända. När är du tennibar då? Nattetid. Nattetid? Då är du tennibar? Då är jag tennibar. Okej. Okay. Vad är det som gör dig tennibar nattetid? Vattenbaserat glidmedel. Okej. Okay. Kan du berätta vad det där är för någonting? Nej, jag skojar till det lite... Alltså de bästa skämten har ett uns av allvar. Ja, det är så. Okej, tack så jättemycket. Tack.